När Birgitta får besked om att kung Magnus inte tänker fullfölja sitt krigståg mot de ryska hedningarna så blir hon rasande. Från och med nu är hon kungens fiende. Birgitta tar ingen hänsyn till att det som har fått kungen att trotsa Guds vilja är en fullständigt oförutsedd och världsomfattande katastrof. En ny, dödlig sjukdom sprids med råttor och loppor och breder ut sig över Europa. Under loppet av några år kommer den att skörda en ofattbar mängd människoliv. Dödsskräck och desperation tar fram det sämsta hos människan. Och över hela Europa jagar man nu syndabockar. Man slår ihjäl och bränner personer som misstänks för att sprida smittan. Och heliga Birgitta har sina egna idéer om vilka som är skyldiga till pesten. Jag vet att det är fel att sätta 2000-talsmänniskan på en 1300-talsmänniska. Vi är så lätt att döma ut med vår kunskap hur tidigare generationer tänkte. Men, vi leker med tanken. Om heliga Birgitta hade fått se detta, vad hade hon sagt då? Hon hade blivit storligen upprörd, förgrymmad, och hon hade troligen använt ordet bjefs. Och sagt att det är precis bjefs. Hon hade säkerligen sett någon sorts orsaksförklaring mellan såna här kvinnliga, vällustiga attiraljer och naturkatastrofer. Sina kroppar må de hålla i ärbart skick så att det inte skrytsamt framträder större och ståtligare än Gud skapat dem. Inte heller kortare och vekare på grund av band och knutar och annat som bjefs.